Frid, vänner, det som ligger på mitt hjärta idag och jag predikade om i söndags, det är att Herren har visat att det kommer två vägar. De mångas väg, de laglösas väg som så många kommer att följa. Men så måste vi som följer lammet vart det än går välja den urgamla vägen, den smala vägen. Men då ska vi veta att vi har Gud med oss. Och det var en märklig händelse jag var med om idag. Jag slog upp psalm 125 och vi läser från vers 1. En vallfartssång av David. De som förtröstar på eller i Herren är som Sions berg. Det rubbas inte. Det står för evigt kvar. Och vi vet ju att vi ska ärva ett rike som inte kan skakas. Det tog jag ju upp i min predikan i söndags. Jerusalem omges av berg och Herren omger sitt folk från nu och till evig tid. Det står till och med att vi är i hans hand, att vi är i Kristus bevarade om vi vill förstås. Och det vill vi väl, vi som vill följa honom. Ogudaktigheten spira, alltså mörkrets välde eller dödsriket, ska inte vila över de rättfärdigas arvslott. Det är ju Kristus alltså. Han kommer helt enkelt inte åt oss. För att de rättfärdiga inte ska räcka ut sina händer till orättfärdighet. Jesus Kristus beskyddar oss så att vi inte ska gå i de laglösas fotspår. Så att vi ska hålla oss inför de gränser som Herren gör upp för och våra fötter att vandra på. Lyssna nu här då. Gör gott, Herre, mot det goda. Och det är det som har uppriktiga hjärtan. Som inte har några masker framför sitt ansikte. Med andra ord som det står i andra Korinthierbrevet 3. Men det som viker av på krokiga vägar skall Herren föra bort tillsammans med ogärningsmännen. Alltså de laglösa. Så här ser vi alltså två vägar. Och det är det Herren har visat, att det kommer två vägar. Frid över Israel, står det i slutet då. Herren har en brud som han tänker rena åt sig, och hon får gå igenom eld och vatten. Och det står att han gör gott mot de goda, de som har hjärtat, som är ärliga, alltså ärliga i sina hjärtan då, som inte har masker och spel, utan helt enkelt säger att Herre, jag klarar inte av det här själv, för det gör vi ju inte, utan vi får komma till Herren, vi är fattiga i anden, va? Det är precis som Philadelphia, ni vet, i Uppenbarelseboken. Herren sa att jag vet om att ni är svaga. Ja, det är vi. Men ni har inte förnekat mitt namn, sa Herren. Och därför ska jag leda er ut igenom den prövning som ska komma över hela världen för att sätta människorna på prov. Så här ser vi alltså två vägar igen uppenbarat i till Philadelphia. Och vi vill läsa för er här då ifrån Romarbrevet 8. Om en underbar väg. Vi vet från vers 28. Vi vet att för dem som älskar Gud, alltså den som har uppriktiga hjärtan, va, samverkar allt till det bästa. Eller på grekiska, det goda. För dem som är kallade efter hans beslut, det är alla enligt evangeliet. Ty dem som han i förväg har känt som sina har han också förutbestämt till. Alltså pro orizo på grekiska betyder före sätta gränser för. Det betyder ju smala passage.
Och vad händer i de smala passagen? Jo, det goda sker. Och vad är det där då? Jo, det är att formas efter hans sons bild. Det är det som är det goda. Det finns inget annat gott. För att sonen ska vara den förstfödde bland många bröder. Och det ser ni ju i Hebreerbrevet där, att det är ju de som står på Sions berg alltså. Och dem som han har förutbestämt att gå en smal väg har han också kallat. Han har kallat alla men få utvalda, står det ju då. Och dem som han har kallat har han också förklarat rättfärdiga. Det är ju underbart att vara frikänd inför Gud och ha frid i hjärtat. Och dem som han har förklarat rättfärdiga har han också förhärligat. Ja, vad tror ni det kan vara, förhärligat? Ja, det innebär ju också det goda. Att vi har fått del av hans helighet alltså. Av Jesu Kristi natur, så vi bär frukt. Vad ska vi nu säga om detta? Ja, vi kan ju säga så mycket som: är Gud för oss, vem kan då vara emot oss? Ingen, va? Han är allsmäktig. Han som inte ens skonade sin egen son utan utlämnade honom för oss alla. Hur skulle han då kunna skänka allt med honom? Halleluja. Vem kan anklaga Guds utvalda? Ingen. Gud är den som frikänner tack vare att Jesus har tagit ditt och mitt straff. Vem är den som fördömer? Ingen. Tack vare att Jesus Kristus har tagit det straffet. Kristus Jesus är den som har dött, ja, än mer. Han har blivit uppväckt och sitter nu på Guds högra sida och ber för oss. Och vet du vad det står där? Att han har blodet där som är ett bevis för att det gäller för oss var och en. Så när Jesus dog och hans blod utgöts på Golgata, så är du medräknad i det blodet och uppskriven i livets bok. Vem kan då skilja oss från Kristi kärlek? Ingen. Nöd eller ångest, förföljelse eller hunger, nakenhet, fara eller svärd. Det står ju skrivet: för din skull dödas vi hela dagen. Vi räknas som slaktfår. Men i allt detta vinner vi en överväldigande seger genom honom som har älskat oss. Ty jag är viss om att varken död eller liv, änglar eller furstar, varken något som nu är eller något som ska komma, varken makter i höjden eller djupet eller något annat skapat ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus vår Herre. Då är vi tillbaka igen här då till det här Sions berg, för det är precis vad han säger i Romarbrevet. De som förtröstar på eller i Herren är som Sions berg. De rubbas inte och står kvar för evigt. Här ser vi hur Sion och Jerusalem är Guds rike alltså. Gud välsigna er alla. Amen.